Stojanovic Fredin som har snabba fötter. Kan vara intressant att se om han kommer i skottläge. Och så, oj, oj, oj! Vaje Lukic! Oj, oj, oj! Nej, men det kunde ju ha blivit... Det kunde ju blivit århundradets groda tavla. Men titta, Stojanovic! Oh. Men Lukic! Tänk att bollen smiter strax utanför. Han lyfter på benet som en kissande hund och det håller på att gå i egen mur. Ho, ho, ho. Oj, oj, oj. Stojan Lukic. Ja, det var en situation. Matchens bästa målchans. Ja, den skulle komma på ett märkligt sätt. Minst sagt märkligt sätt.